Men du, hur många har sett dig naken då? Alltså jag kan tänka om man har dåligt... Ingen nästan. Ingen. Ja, men jag, ja, men det är också... Jag... Om du, kan du räkna på fingrarna? Alltså, hur många som har sett mig? Ja, men det kanske är... Två, ja, men vet, jag vet inte, Filip har varit på mig om det här jättemycket och han tycker jag är jättefascinerad av det här. Men min pappa gick alltid omkring naken hemma när jag växte upp. Ja. Och alltså, när jag hade kompisar hemma också. Jag minns en så tydlig, vi sitter och kollar på, jag tror det var filmen Rymdimperiet slår tillbaka, en Stjärnornas krigfilm. Och så sitter vi och tittar på den och så vänder jag mig om. Och jag hör att det, liksom, det sker någonting i ögonvrån. Nu ska jag inte tappa min mygga, men då vänder jag mig om. Och så står liksom pappa liksom så här riktigt avslappnad och liksom inte en tråd på kroppen. Nej. Så att han gillar att lufttorka. Ja, men alltså där, min familj är likadan. Ja, jag har sett det på Insta. Men du är rädd för att visa dig naken då? Jag tycker det är hemskt. Gör inte det för dina barn. Nej, men fan, de är ju tonåringar nu. Det hade också varit problematiskt. Nej, men alltså min familj, jag kommer ihåg när vi bodde ihop allihopa. Och det var typ en stor anledning till att jag bara, jag måste flytta härifrån. Mm. För jag kunde sitta i på vår mellanvåning som var liksom vardagsrum. Och sen så bara såg man benen med och så bara såg man så här, ding, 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 ding. När han gick ner för liksom trappan och jag bara... Det är starkt. Men det hade varit värre om din pappa hade gjort det. Det gör han. Ja, det gör han också. Nej, men han tar, efter att han har duschat så går han ut och så tar han handduken med slänger den över axeln sådär lite. Men så och sen fortsätter han gå. Många gillar att lufttorka. Jag har liksom inte riktigt förstått. Så brukar pappa också stå och fläkta sig själv inför folk för att det skulle bli som att han blev liksom fläktad. Så här, det var fruktansvärt. Alltså. Men du har ju två döttrar i tonårsåldern. Mm. Hur är du som pappa för dem i deras ögon? De älskar ju att ge mig dåligt samvete för att då kan de vinna fördelar. Oj. Och men min äldsta dotter skulle som en del av någon sån här svenska uppgift sommarprata, göra ett höstprat bara för någon månad sedan. Jag tror att de fick lyssna på ditt sommarprat som är så här, så här gör man sommarprat. Så här gör man inte ett sommarprat. Nej, men de tyckte det var toppen, så det var liksom någon slags så här kan man göra. Och då så tyckte jag det var spännande, för jag har också sommarpratat, så det lyssnar de inte på. Nej. Men vad kommer ditt sommarprat att heta? Vad blir det för rubrik? Och då tittar hon på mig och säger, att växa upp med bara en mamma. Och så inte en pappa. Alltså, för jag har varit så frånvarande. Vilket jag inte har. Men då tänker hon, nu kommer man få dåligt samvete. Då kan jag bara, kommer man kasta godis över mig. Men vad gör du för att skämma bort dem då? Ja, då kastar jag godis över dem. Ja, men det är, du vet. Är det sån pappa som kommer hem stor? Ni tror att det finns godis backstage nu. Alltså, våra fickor är fulla. Vi har fyllt bilen. Aha. Ja. Vi kommer att komma hem så ska det vara godisregn i en vecka hemma. Det är så pass? Ja, vi har plundrat. Har du planerat redan nu vad du ska köpa julklapp? Får de fina julklappar? Ja, men de är så jävla dåliga på att önska sig grejer så ska de också straffas lite för. Okej. Okay. Ja. Det är bra. Ja. Ja. Det är tough. Men du, education, ja. Jag har ju inte bara varit gästprogramledare i programmet, jag har också gästat det programmet. Mm. Och en gång när jag var med den där jävla intervjun så frågade ni mig om vad jag röstade på. Mm. Och det där har ju liksom haunt me till this fucking day. Jag får ju fortfarande skit för det. Okay. Ja, är det sant? Men du får väl ge mig skit för allt möjligt? Ja. Men bara därför så tänker jag att jag ska passa på nu när jag har mitt egna program att sätta dig då i min heta stolen. Vi kör. Mm. Vi kör. Var ska jag sitta? Nej, men du ska sitta kvar. Ja, jag sitter kvar. Okej, bra. Den här stolen blev just het. Exakt. Den blev just het, jag känner det. Du fyller egentligen bara i mina meningar. Okej. Okay. Är du redo? Ja, verkligen. Nu kör. Nu säger jag till min dotter att lämna studion då, kanske. Sitt kvar. Mm. Jag känner mig assexig när... Nej, jag har tränat och trycker i mig mycket pulver efteråt som kanske är klassat som narkotika, jag vet inte. Men då känner jag så här, är det så här det ska kännas jämnt och så försvinner det efter kanske 12 sekunder. Men jag har ibland stunder då jag upplever det. Men 12 sekunder? 12 sekunder av relativ sexighet. Okej. Okay. Men jag speglar mig inte. Nej, du gör inte det. Nej. Du bara känner det. Jag känner det. Ja. Jag litar på det. Jag är egentligen fruktansvärt rik, men jag vill framstå som... Ja, men vad fan, det är kluvet det där, för jag vill liksom inte... Ibland när jag säger så här, de här programledarna tjänar mest, och tänker, det stämmer inte. De kan inte tjäna mer än mig. Det är inte, så bra går inte tv i Sverige. Vad tjänar du då? Nej, men det vet jag inte. Det är omöjligt att ta reda, men mer än jag trodde i mitt liv att jag skulle tjäna. Det är jätte... Å andra sidan, vem på Kanal 5? Ja, du då, men det är inte så många andra som förtjänar mer, tycker jag. Jag skulle vilja ha en trekant med.
jag tänkte faktiskt på det här om dagen. Ja. Ja, men det vore bra för vår podd om jag hade det med Filip. Yep. En ny erfarenhet. Och sen så är det en amerikansk tidningsskapare som heter Jan S. Wender. Han var straight fram till han var 48. Mm. När hans barn flyttade hemifrån. Okej, nu blir det bög! Och sen bytte han hel sida och jag blev så fängslad av det. Så vi kan en slags grillspetssituation med Jan S. Wender i mitten. Yep. Och så jag och Filip och så får vi bara köra. Ja. Ja. Bara kör ni på. Jag fattar. Jag funderade på riktigt på att bryta med Filip när han... Vi skulle flyga till Rådos en gång och han dök inte upp när jag skulle hämta honom. Och så går jag upp och ringer på dörren. Planet går snart och sen så, du vet, och så hör jag att hans larm har gått igång där inne. Hans stereo har han ställt in på högsta volym. Så han hör ju inte knackningarna därför, men han vaknar ju inte heller av stereon. Så tittar jag in genom brevlådan och så ser hans jävla fötter ligga där. Och jag står och bankar, tack, så vi missar planet, det här är katastrof. Och sen till slut öppnar han och då är han, han har ingen problem med att visa sig naken. Nej. Han är då helt naken, fortfarande så jävla full. Okay. Så han fattar inte vem jag är. Och då känner jag så här, jag undrar om jag någonsin har föraktat en människa mer än jag föraktar honom nu. Och vi missar planet. Men, där var det nära. Ett riktigt bra ligg, här kommer den, ska innehålla. Nej, men riktigt bra hygien efteråt. Jag tycker det är så kul att säga det. För att vad det fan så, det menar man, du? Det får man inte säga. Så känslan ska vara att man ska gå runt och lukta kön i dygn efteråt för att det ska vara riktigt bra. Men jag gillar tanken på det här liksom lite mer sterila, klina. Och nu har vi gjort det här. Bra! Där, nu får vi liksom in med liksom handspriten. Nu ska vi... Nej, men fy fan vad osexigt! Nej, för då när man väl blåser på så kan man, vet, kan man vara trygg i att jag kommer liksom inte gå in på jobbet och lukta kön. Så blåsa lite. På? Ja, men då kan man gasa på med smisk då, som Lernström skulle säga. Eller jag vet. Men sen ska det finnas en god förberedd... Spa-liknande hygienrutin efteråt. Ja, absolut. Ja, det är universellt sexigt, ja. Hej, hej. Hoppas ni tyckte om klippet. Men ni får inte glömma oss i hela avsnittet. Och det gör ni här. Och glöm inte att följa vår YouTube-kanal. Där.